Klubb-TV presenteras i samarbete med One Partner Group, rekrytering och bemanning, Riks-FM, John Scotts och SKAB. Ja, Carl, en härlig seger på bortaplan. Mycket, mycket skönt. Så det var skönt att studsa tillbaka efter matchen mot Frej som vi torskade. Så att, det var otroligt skönt att ta de här tre poängen. Det var en riktigt bra första halvlek till de första 30 minuterna, men vad är det som händer efter det? Alltså, vi låter ju dem komma in i matchen lite och liksom, alltså, de skapar inte så mycket chanser egentligen, utan de kommer ju ut sina offensiva fasta situationer egentligen, och där det blir farligt. Så att rent spelmässigt så håller vi ändå bra. Liksom. De tar över matchen, men det är väl egentligen ganska naturligt. De är på hemmaplan och ligger under med 2-0, så att, det är väl inte så konstigt att de liksom försöker komma in i matchen igen. Så att, men som sagt, de kommer att skapa sina chanser på de offensiva fasta, och sen så kontrollerar vi ganska bra tycker jag. Vad sa ni till varandra i halvtid? Bara fortsätta jobba så som vi har gjort liksom, och liksom inte låta dem dirigera så som de gjorde där, så som du sa där i den perioden. Så att alltså vi gör väl ingen jätte liksom andra halvlek. Vi kämpar och sliter, och det är ju fantastiskt bra av Santra liksom, men ja, jag tycker inte de skapar så mycket farliga chanser heller i andra halvlek, så att vi gör en över 90 minuter en stabil insats. Assist idag, hur ser du på din insats? Som sagt, typ som laget där. Jag var bra i första delen, och det är ofta så när laget fungerar så fungerar man själv, så att, men det var skönt att få göra en assist. Jag saknade lite poäng från min del, så att, det var jätteskönt, och det var kul för Nikola att han fick göra mål också, så att, det var toppen. Tack för det, och grattis till segern. Stort tack.